Tjena, Krille här från LGHS. Sen ska vi bjuda på lite en bonusupplevelse att berätta om. Som jag går på nu efteråt att fan, det har jag ändå tagit med. Det har egentligen när jag bodde ute i Nol att göra. Ute i Nol, eller Alefors blir det. Så får man egna fabrik från början som är omgjort till teater. Och mitt ex som jag var ihop med, som bodde ute i Nol. Och hon var med i den här teatergruppen tillsammans med några kompisar. Och jag var med några gånger där ute och kingade på dem och köttade lite skit emellanåt och grejer. Och jag kände mig aldrig bekväm att vara där ute på detta stället. Och vi kände mig iakttagen hela tiden. Men jag vill inte säga någonting till någon av dem, för de skulle tro att jag var dövet eller vad som helst. Va? Så jag gick på toaletten. Och det var rätt lång toalett om man ska säga. Liksom. Och det var väldigt långt till, eller avlång får vi säga. Och det var rätt långt till strömknappen också. Och när jag står där så helt plötsligt så hör jag så knappen till strömbrytaren bara stängs. Man trycker på den vid totalt becksvart. Och fy fan, vad får det syna på att ta detta. Så jag känner att någon står precis bakom mig. Och jag känner att någon står och blåser mig i nacken. Och man hör liksom typ bara fy fan vad. Jag kan säga så här, jag fick jävligt bråttom ut. Kan jag säga. Och de märkte på mig liksom att vad fan är det med honom då? Så berättade jag ju vad som har hänt. Och alla bara haha! Du är inte den första som upplever grejer här ute. Bara, vadå? Då är det tydligen någon dam eller någonting som har gått där ute. Vitklädd och så mörkt hår. Tänkte jag typ The Ring-aktigt ungefär. Och detta upptäckte folk innan The Ring ens kom ut. I början på 2000-talet. De som var med i teatergruppen hade, nu kommer jag egentligen in på andra grejer som jag inte har med mina upplevelser. Men väldigt intressant att veta nog. De har stängt på larmet. Och liksom larmet har gått av, larmet har gått på fast ingen har varit där. Och de har sett någon som står uppe i fönstret och tittar ut. Och ja, så att den platsen hade tydligen väldigt paranormal historik. Okej, tyckte jag då. Det förklarar varför någon står och flåsar mig i nacken. Så att efter det så åkte jag aldrig mer dit ut. Aldrig. Och hon försökte få med mig, men jag sa att nej, du får åka själv. Jag stannar hemma liksom, för jag vill fan inte vara med om det en gång till. Så att det där var också en jävligt creepy grej. Så att, ja. Men det var de här vlogarna i det. Och sagt, det är någonting mer som är med, så kommer jag lägga upp det också här på kanalen. Vi ska ha stort tack för att ni tittar. Då fortsätt gärna följ oss på kanalen. Och även nya team LGHS. Ni får så gott så länge och så syns vi snart igen, vet du.